har jag märkt att de är klådade allihopa. Och sen, jag tror jag kommer stå och servera er också, för då pannkakorna här, de ligger i en viss ordning i de här. Vi har haft kvalitetstester inför livsmedelsupphandlingen. Vi har alltså bjudit in skolelever, personal från köken och från det kommunala pensionärsförrådet som har varit här och hjälpt oss att provsmaka vissa utvalda produkter. Så vi ska kunna ge dem en rättvis bedömning vad gäller smak och inte bara kvalitetskrav som vi har ställt tidigare i upphandlingens förfarande. Har ni alltid haft sådana här provsmakningar inför kommande upphandling? Ja, på något sätt har vi haft det. Det kan se lite olika ut. Man har lite olika sätt att prova. Det finns inga speciella riktlinjer. Hur saken är liksom att det är känd och sekretess. Och de som provsmakar får inte veta vad de provar. Mm. Och det kan ske antingen ute i köken. Eller som vi nu har valt att bjuda in från olika kundgrupper. Och även kökspersonal och sådär som får anonymt testa produkterna. Mm. Berätta, hur gick själva testet till? Man väljer ut vissa produktgrupper som då vissa leverantörer får skicka in prover på. Och det här sker ju under sekretess, så att man använder sig bara av identitetsnummer på produkterna. Och så har man köttbullar, så provar man flera olika köttbullar, eller alla köttbullar som det har kommit in med anbud på. De betygsätts ju då från 1 till 5. Om man tyckte de var dåliga, då ger man en 1, och tyckte man att de var jättebra så får de en 5. Mm. Vad händer nu med testresultaten som ni har fått, dels från den här träffen men även för några dagar sedan? Ja, jag kommer sitta och sortera papper. De här testresultaten ska ju sorteras och föras in i datorn. Vi har ett program som heter Basera som vi använder oss utav. Där vi för in alla resultat och så sen så räknas det då ut vad varje produkt har fått för betyg, skulle man kunna säga. Och produkter som har fått generellt sett dåliga betyg, de får straffavgift nästan. Alltså de får ett, när vi ska utvärdera den här upphandlingen ekonomiskt så får de ett högre pris i den ekonomiska utvärderingen, och det blir ju negativt för de som har levererat den produkten. Mm. Sen när väl avtalet är klart, då är det inte så att vi betalar ett högt pris för dålig kvalitet, utan det här inför den ekonomiska utvärderingen så får sämre kvalitet ett högre pris. Berätta, vad är det ni har testat idag egentligen? Vi har testat glutenfria pastasorter, olika köttbullar, potatis, lax, torsk och pannkaka. Mm. Och hur gick testet till? Vi fick bedöma med siffror från 1 till 5. Mm. Vad som var bäst på konsistens, lukt, smak och utseende. Mm. Var det svårt? Mm. Ja, ganska svårt att bedöma. Mm. Fick du någon favorit här idag då, när du testade? Det var någon av pannkakssorterna, tror jag. Var det svårt? Ja, det var svårt. Det var svårt att känna skillnad på pannkakorna mest och på köttbullarna. Mm. Laxen var enkel, men pannkakorna och köttbullarna var jättesvårt. Och så fick ni inte prata med varandra under testen? Inte diskutera vad vi åt i alla fall. Så ni blev inte påverkade av varandra? Nej, på det viset? Absolut inte. Tror du att det är viktigt att man har såna här tester? För det är ju en stor upphandling det gäller. Ja, det är jätteviktigt. Mm. Mycket viktigt är det att ha de här testerna. Och jag tycker fler skulle få vara med, skulle ta chansen att få vara med och testa. Mm. För det är väldigt viktigt. Vi vill ha så olika smakupplevelser. Mm.